ÖSK TV presenteras i samarbete med Endit, enkel IT. Sam, you've been training in December when the guys have been off. What's up with you now? You're leaving for Africa? Yeah, I was doing rehab for 2 weeks now in the gym, which it has been going good, and I'm going to Ghana tomorrow to visit my family because I get to go there once a year. So it should be special for me to go home. Yeah. I can see it in your eyes that you're going to be happy when you're home. Yeah, of course, you know, home is home, you know, home fit home. So, yeah, it should be good to see my family, you know. I miss them a lot, you know, so it should be good to go and see them and come back again, fresh looking, strong, and then start again next season. So no problem with your fitness now? My fitness is good, you know, it's really good. I've been working out in the gym for the rehab, so I'm happy with my fitness now. So I need to keep doing that. Yeah. And enjoy the time in Ghana. Thank you. How's the vacation been? I have not had a vacation. I was in Sierra Leone for national in Congo Navicos for national team. Yeah. So I was playing games all the time. And training. So yeah, in the semester. Yeah. So you're going home now because of the national team? No. Yeah, okay in there, you're staying here. When you go to the USA, it's my sister. Nveka. Okay, I'm coming back to Shuganda. Okay. How's the training been today? The first session with the guys after the vacation? Yeah, it's good. It's good. It feels good again to come back and start training. Yeah. Feels exciting. Lots of transfer rumors about you. Have you anything to say about that? A rumor is just a rumor. I'm still here. Jobbar du som jultomten i december eller? Ja, jag tänkte extra knäcka när vi är ledigt. Jag åker runt lite på släde. Men du, det skägget, har du kommit under november månaden eller? Ja, det växer bra i november tydligen. Jag har lite hårvax och sånt, ska jag stå på i det. Det växer. För att vara lite seriösa då, du har ju varit utlånad under året i Husqvarna. Hur skulle du summera året som har varit? Nej, alltså om man ska ta det snabbt så är det ett tråkigt år med att vi åker ur. Men det har varit mycket motgång, men det har man lärt sig. Började som innermittfältare i Husqvarna och blev nedflyttad som mittback. Hur har det varit? Det har varit kul faktiskt. Det var väl en liten nödlösning. Vi hade 6 man borta till en match. Fick prova på, och sen efter det så har det fortsatt. Hur mycket har du hunnit prata med ÖSK inför året som kommer? Nej, inte så mycket. Vi börjar då och sen får vi ta det som det kommer. Det är en december månad som vi kan hantera och sånt. Men du är här för att visa upp det förstås? Ja, jag har spelat fotboll i alla fall i december. Sen får vi se hur långt det räcker. Men Tobbe mår bra? Jättebra. Ni också, hoppas jag. Nordin, jackan ser lite stor ut. Ja, jag lånar den för den minsta grabben i hela föreningen, tror jag. Det är Viktors jacka. Så det... Det var ju många som inte trodde att du skulle vara här nu i och med att du tillhör IFK Göteborg. Men du är här i alla fall. Vad är sagt och vad är läget? Vi börjar träna IFK på måndag, så jag är här och kör fys här så att jag kommer igång innan träningen där. Så jag ringde ut till ÖSK och frågade, och då fick jag vara med. Så det är skönare än att springa själv i skogen. Kan du säga något om läget med Göteborg? Mats Grene kom in som ny sportchef i somras och de har ny tränare Jörgen Lennartsson. Har du hunnit prata någonting? Lite vagt sådär. Det är sagt att jag ska vara där. Från början var det 1 december och nu är det 8 december. Så det är väl ingenting sagt mer än så. Så vi får se när jag har varit där och tränat och så får vi se vad som händer. Men skulle du inte ha något emot att spela för ÖSK 2015 också? Nej, det skulle jag absolut inte. Men som sagt, jag är ju... Har ju kontrakt där, så vi får se vad den nya tränaren och sånt säger där, så får vi se. Vi utgår ifrån det, så får vi se. Känslan här idag då, var det kul att återse alla? Ja, det är fantastiskt roligt. Det är alltid så, efter man har fått vara ifrån alla en liten stund så träffar man igen och alla har fått ny energi och sådär, så jävligt roligt faktiskt. Mycket skratt i morse här. Så. De andra ligger på beachen och du har varit uppe, vart har du varit? I Dalarna? Nej, i Värmland, i Sunne. Det har jag varit och krigat under semester. Så jag tog körkort och sådär, så fantastiskt. Har det varit mycket glidningar innan om ditt körkort eller? Ja, det har det varit under alla år. Så nu kan ingen säga så mycket faktiskt. Så nu, det var jävligt skönt faktiskt. Stämmer det att du köpte en bil för typ 2 år sedan? Ja, fast jag köpte en ny i år igen. Så, ja. Och den har polarna kört runt dig med eller? Ja, polarna, morsan, familjen. Så. Du kör hårt här i december. Tack så bra.
Hey dude, can I say welcome back? Yeah, it's been 2 years now, so it feels good to be back. Yeah. First Iceland, tell us about the year with Vestmannaeyjar. It's your first team, isn't it? Yeah, first team, yeah. It was an amazing year, actually. We're playing in the Europa League. And obviously, you know, we got Hermann Hreiðarsson and David James to play with us. Yeah. And that was, you know, it was amazing, you know. Every player can learn from them. And we made it to the second round in the Europa League and played Red Star. And probably one of the best experiences I've ever been through. You've been speaking lots of English with David James. You seem quite good. yeah, you know, when I was here, you know, from 2011, I always spoke English. And it didn't hurt having him there, you know. Mm. He can teach you anything he wants. Mm-hmm. And then you were in Norway last year with Ulf Sandnes. How was the year with them? Yeah, you know, we didn't do so. We were relegated, so the team didn't do well. But personally, I think it was exactly what I needed to play in Tippi Ligaen was a big step that I needed to take because I'd only play in top division in Iceland, so I think it was a good move for me. Yeah. How do you feel about being back here in Örebro with the guys? Yeah, it feels good. You know, I've always said, you know, I really like living here, and oh, I'm a bit tired of training. No problem. You know, it's fun to see the guys again, even though, you know, there's just six left since I was here. But it kind of feels like, you know, coming home, you know, because I know the ways around the city. Yeah. Have you had any time speaking with Alexander Axén? Yeah, you know, I spoke to him 2 minutes yesterday, you know. We'll talk more, you know, throughout the training camp. You know. Good to have you back. Yeah, good to be back. Sure.